alltid det man roliga kan säga. Det är nog stäffest också ofta du är tronten. Jag tar livet köpt till sina kylter. Nej, det gör det inte. Det säger formövren och fällan hon fyra föreskar kölevajdarar. Det känner sig vara för vannbyte, tog utländska kappingarna i Danner släppa och har föreskar marsnagen utan godkänning. God kväll, välkommen till Sjömarpstugentene, detta frutjakvällte, 1. juli. Föreskar fyrtöker som vajtar köle utgör känner sig sättar ut i kultan. Trädnar är och kappingar avligande. Då utlendingar släppa och latt inna föreska marsknagen utan kräv om lagkjölding. Arbetsätt lite lovar båt och bäta och häst. Efter Jetschen sänder vi EM-dysten mellan Wales och Belgia. God vikskifte.